Nu har jag många gånger tänkt att varför håller jag på med hästar? Jag skiter i det här. Och framförallt efter den här olyckan så den tog väldigt hårt på mig. Så jag kommer ju väldigt fort i såna här dippar där jag känner att jag orkar inte. Jag säljer alla hästarna, jag köper en guldfisk och håller på med det istället. Men sen så kommer jag ju ihåg att det är ju roligt och jag kommer aldrig kunna leva ett liv utan häst. Mitt liv består av häst. Baby, keep on rocking your own world. Don't you ever let it slow down, not for anyone. Now all that you can do is sing from your heart. Sometimes it's the only way to forget a bad start. Just sing your way of love. Just sing your way out. Oj. Det är kallt. Mamma, nu stack ju säkert Rune. De kan ju inte ha gått så långt. Jali! Rune! Där är de. Rune var i alla fall. Rune! Har du med dig bebisen? Ja, där är ni! Joj! Jali! Ja, men han är här. Han är där. Jag ska bara gå och sätta in Rune i stallet. Vi delar ju gårdar så att jag har ju som vissa hästar har jag ju på min gård. Sen har vi ju avelshästarna och hingstarna har vi ju då i Blåsmark. Så att jag är ju fortfarande väldigt mycket i Blåsmark och det är ju mitt hem. Man har ju som vuxit upp och haft så många timmar där och ibland är jag där nästan varje dag. Kolla till hästarna och hjälpa till med de hästarna som är där. Jag tycker om att ha ordning och reda. Det ska vara fint. Det var ju samma när jag bodde hos mina föräldrar. Det var jag som städade huset. Det var jag som höll ordning och reda överallt. Tur jag såg de här. Annars hade det blivit vansinne när jag skulle besöka hemma. Här har vi en sån här också. En riktig hjälm. Ett litet spjut. Jag kan nog ta ihjäl någon om jag kommer i en ohög fart. Jag har lite fler svärd hemma. Här finns allt. Svärd och allt. När jag var liten så var ju pappa alltid borta helger. Han spelade ju, han hade liksom en egen orkester så att han hade ett dansband som hette Tourettes orkester. Som han turnerade runt med mycket när jag var liten. Vi fick ju följa med ibland och somna där mellan trummorna för han var trummis. Annars så var han ju som sällan hemma. Det var ju bara jag och mamma. Mamma jobbade då med äldreomsorgen då. Och även så hade de ju lite kurser och kliniker på helgerna med häst. Vi hade inte jättemycket hästar då, eller ja, jag vet inte, vi hade väl kanske 5-6 hästar när vi var små.
Vi hade väl inte det nyaste köket, vi hade väl inte de nyaste badrummen. Alltså, ja, men det gick ju att bo i huset och vi har ju haft ett väldigt gott hem. Vi har ju ändå vuxit upp och blivit människor av det. Fastän vi inte har haft allting ett lyxhem, utan man får göra av det man kan. Så vi har ju alltid hjälpts åt hemma, både jag och mina bröder, med att hålla efter det man kan i huset åt föräldrarna. Det finns ju vatten i stallet, men till huset har vi inga vatten. Tingshusklipp. Det har vi gått. De har ju inte så mycket pengar och det är ganska dyrt det som ska göras. Men nu har de ju levt med det här ett tag, så man har vant sig att man får ge dem vatten och sånt. Vi har levt så här länge. Det är som på 1800-talet, det är lugnt. Alltså vi vet inte varför det läker in i källaren, det är ju det som är. Det här är typiskt oss. Vi hade en vinter, då gick pannan sönder, då kokade vi vatten en hel vinter. Punka fint. Elräkning. Vintertid. Vi har bara el. Puff låter det varje månad. Ja. Ja, men har vi någon soppa i veckan eller? Så är det. Ja. Så att det är mycket man ska behöva göra. Är det Pumba? Kom nu. Hon är tillbaks. Han tjockar när mamma, du måste ju banta. Nej, nu dörren! Gå nu, tillbaks. Så. Jag kan inte säga, det finns inget liv utan hästar. Jag har aldrig haft ett liv utan hästar, det skulle nog inte gå. Jag vet inte. Alltså hela vårt liv är ju uppbyggt runt våra hästar på ett eller annat sätt. Det var inte Aslan. Gå in då. Men hon tror jag vi hade språngbil. Amanda, den är för kort. Vi går ner. Vi kommer gå ner för slänten. Ställer ni till henne igen? Jag tror bättre ni ställer henne upp med rumpan här. Ja. Han borde ju ta sig upp tycker jag. Ja, nu kommer han. Det har vi lite marginal. Man måste som vara lite mer redo själv. Ja, nu är han. Kommer där. För fan snurrar runt. Är han inne? Han snart får en kyss i rumpan. Stackarn blir helt svettig. Oh, nu är han inne. Ja, nu. Lycka till dig! Nej, men det är ingen ström där. In i jättestacken. Kan du stå still tjejen? Ja, men det är ju han som dansar. Det är alla skorna lite. Ja, det har ju lådan där. Jag började ju jobba och dra in pengar från gården också redan när jag var 13 år. Så började jag som hjälpa och jobba och få in mera pengar till gården för att vi skulle kunna ha hästarna som vi hade. Så jag jobbade på bondgårdar och på lite hästföretag och sånt där. Sen började jag ha lite lektioner på gården då, så att de fick lära sig rida på våra hästar. Så vi hade som en liten miniridskola. Ja. Och så vad du ser trött ut. Forma har inte sovit inne. Jag tog ut dem så tidigt, de hade precis somnat. Jaha, okej. Ja, nu ser du fosterblåsan.
Alltså när vi har haft som mest hästar, då vet det är ju 100 000 för högt på ett år, minst. Så det är ju, vi brukar säga att vi har följt för att föda de andra. Morganhästen är ju väldigt framåt och de vill gärna göra allt det man säger, som att säger de alltid bara okej, vi gör det, vi provar och vi kör. De är väldigt, väldigt sociala. De älskar ju människor. Det är så stor skillnad på ett morganföl och ett annat föl, för morganfölen är alltid framåt och gärna på människor. Det är en väldigt rolig ras att jobba med när man, som jag tycker om att göra allt möjligt. Så då blir det lite lättare när man har häst som också tycker om att göra massa saker. Sen dess har vi som alltid väl haft morganhästar. Jag började min karriär som, mamma och pappa höll på med västernridning när jag var liten. Så jag var ju inte alls dressyrintresserad då eller visste vad dressyr var eller hoppning eller någonting. Så det var ju bara västern som fanns då för mig. Så jag tävlade i västernridning och tränade hästarna i västern. Och så var jag mycket ute och rida i skogen och sånt där. Så dressyr började ju inte jag med förrän jag var 16 år tror jag. Varför jag just började med halvbloden eller dressyrhästar och hopphästar, det var egentligen för att jag ville satsa lite mera inom dressyr framförallt. Och för att då kunna hävda mig på tävlingar lite bättre så är det ju lättare med en bra gångartshäst. De är ju en helt annan typ av häst än vad morganhästen är. Det är så mycket mera nerver i dem och mer, som man ska säga, det är mera häst. Så egentligen det som gjorde att jag fastnade lite för just halvbloden också. Att det är utmaningen egentligen. Passa på. Ja. Jag tänkte på det nu när jag kom hit. Alltså, var rider du ut någonstans? Ja, jag transporterar dem till Kalamark. Ja, det går. Sen kan jag gå ner på dikeskanten och så svänger jag upp där. Det finns som en skogsväg. Men den är ju inte alls lång. Nej. Får jag se lite innan du gör? Hur det ser ut? Jag tror inte du ser den, men om du går in och känner med handen. Gå längst bak under käken, höger. Åh jäklar, ja. Den sista kolonn där. Jag kände det. Och på andra sidan så är det en historia. Och det låser ju hela tuggrörelsen också. Så att det vill vi inte ha. Nej. Och den är så stor, så Drömmen om att komma till de högsta klasserna i dressyr kom väl för det är väl nästan 10 år sedan. När jag gjorde praktik nere i Ronneby på Milligarne. Det var då jag träffade Sterling första gången. Han var 4 år. Och jag kände bara att det här är drömmen. Att jag måste få ha en sån här häftig häst. Han satte sig djupt i mitt hjärta. Men jag hade ju inte pengarna till att kunna köpa honom. Ska du ha en riktigt fin häst så är det 300 och uppåt för att få den här riktigt flashiga hästen. Ska vi inte lägga på han ett flugtäcke, Lisa? Han hade väl nyss kissat. Ja, okej. Och fy fan, 10:30, jag måste hem och sova. Så gott. Ja, jag tänkte väl på Sterling i 3 år. Sen en dag så sa de att han stod kvar i hagen och väntade på att jag skulle köpa han. Så då blev det att jag slog till.
Jag fick han för ett väldigt bra pris som jag kände att jag kunde betala då. Så att de var väldigt snälla och erbjöd sig att jag skulle få köpa honom. Så det är jag evigt tacksam för. Och så fick jag ju betala han på några år också, på delbetalning. Fast jag visste att det var ganska mycket jobb för att kunna få rida honom, för att de hade inte lyckats med det själva, och de är ju jätteduktiga människor. Det var ju en väldigt spännande period när han väl kom. Jag hade så mycket höga förväntningar på honom, för att jag hade ju byggt upp ändå en stor dröm med honom, och sen var ju den drömmen inte alls i närheten av det till att börja med. För han kastade ju bara av mig hela tiden, och han var så arg på allt med människor att göra. Men han var ju en dröm att tömköra och fin att jobba med sådär från marken. Men just ridning så sa han att nej, på min rygg ska du inte sitta. Man gjorde ju illa sig ganska många gånger när man flög av honom, och det var egentligen det som gjorde att man kände, vad ska jag verkligen göra här? Jag kommer ju typ dö någon dag. Men då löser jag det, tänkte jag. Då kommer jag ju lösa han. Så svårt kan det inte vara. För jag har ju ändå ridit in så mycket hästar, och ganska svåra hästar har jag ridit in redan innan jag skaffade honom. Men han slår alltid hästväg till att vara svår inriden. Och hans största ofog, det var ju att slita av med tyglarna och sen rodeo-bocka han. Så att om jag satt, han kunde vara fin och skitta runt med, och sen kunde han bara slita av med tyglarna. Och har jag inga tyglar så är det så svårt för mig att lyfta upp huvudet. Så då när han kände att jag hade inga tyglar, jag höll mig bara i knoppen. Så då gjorde han sina rodeo-bockningar och tvärvände och försökte göra allt för att få mig ur balans. Yeah, better. The horse was very, very problematic. I think even dangerous. A horse that was extremely scared of people. I could experience myself the difficulty of the horse, because with me on the horse was petrified, and I'm super calm and very gentle with horse. He was petrified, and I remember to in the middle of a gallop, a canter, to pet him, and the horse to explode. I was just touching his neck, and to explode, thinking I was beating him or something like this. It's the extreme quality of Elisa to have brought the horse steadily from this trauma horse into a horse that competed. She competed Prix Saint-Georges. That is already very, what we call a small tour in dressage. It's a very advanced level already. Det känns väldigt häftigt att komma upp till den här nivån med den här hästen. Det är någonting jag har verkligen drömt om att få göra. Lighter, brighter summer day, here I come. I am taking all the good pieces with me when I go. Lighter, brighter summer day, I'm ready now. Holding my head up, never look back, never settle down, but I am doing it. I'm taking all of it. I'm climbing up that hill. Yes, I will. Yes, I will. I am doing it. Let me have my fun. I am going with the sun. Lighter, brighter summer day, I knew you would come, taking me as far away, so close to the sun. Holding my head, never look back, never settle down, but I am doing it. I'm taking all of it. I'm climbing up that hill. Yes, I will. Yes, I will. I am doing it. Oh, let me have my fun. I am going with the sun.
I am doing it, taking all there is below the sun to my soul. I am doing it, oh let me have my fun. I am going in the sun. Längs kusten väntas upp mot 1 decimeter nysnö under eftermiddagen och kvällen på nyårsafton. Under söndagskvällen väntas det blåsa mycket hård vind i fjällen. På sina håll kan vindarna bli så starka. Vissa dagar kan jag höra honom ropa efter mig i hagen. Fast jag vet att han är inte där. Kan vi inte göra så här att vi tar lite skål för det här året som har varit. Skål alla ungdomar. En bit utanför Piteå ska 5 hästar finnas lösa och i sken, och det handlar om länsväg 373 i trakten utav Roknäs. Det var nyårsafton och vi hade varit hälsa på en liten snabbis bara till några vänner som bodde en liten bit ifrån oss innan vi skulle fara och vara med hästarna innan torrslaget. Vi var nästan hemma och så ser jag i ögonvrån några reflexer som rör sig. Så förstod jag att det är våra hästar. De såg som ändå rätt lugna ut när jag hoppade ut ur bilen. Och så tänkte jag, men vi får nog fast dem härifrån. Jag tänkte att de skulle komma till mig och känna, skönt, mamma är här. Men de var alldeles för uppspelta. Jag fick inte alls den kontakten med dem som jag brukar få ha, utan de stängde mig bara ute och sprang iväg. Och då hoppade jag ut i farten. Bilen fick tag i 2 hästar, hade på de grimmerna. Och så började jag som känna att, gud så skönt, det hade kunnat gå så sjukt illa det här. Men hästarna såg friska ut, jag hade bara Sterling kvar. Man kände som att det här är lugnt. Men då ser jag att det kommer en bil som kör väldigt fort. Och jag inser ganska snabbt att den bromsar inte. Utan den kommer inte se oss, den kommer bara köra rätt in i oss. Då verkar det dessvärre som att det inträffat en olycka i samband med de hästar som är i sken på 373 utanför Piteå. Olyckan ska ha inträffat nära Svensbyn och dit är också nu räddningstjänsten på väg. Jag ringde ju mamma direkt när jag insåg att Sterling måste tas bort på plats här och nu, för han hade minst ett ben som var brutet som jag kunde se. Och hon blev ju också helt förstörd och sa, men vi måste laga honom, vi måste laga benet. Men det går ju inte, det vet du ju. Men det var, alltså, man blev så chockad om man tänker att vi måste laga han. Men vi visste ju innerst inne att det går ju inte att laga han, utan det är för sent.
Man tyckte väl det var lite jobbigt i början att träffa folk och sådär, för de ska alltid fråga. För så fort man blundade så såg man ju allt. Men i och med att man ändå har flera hästar att ta hand om så blir det att man kan ju inte sluta gå ut i stallet bara för att man har lite jobbig dag eller lite ledsen. Man kan ju nästan säga att jag har förlorat. Jag har nästan 3 hästar, fast jag har 2 stycken vid liv, men som inte går att användas. Det som de tycker är kul, och jag. Och det vi tycker är kul att göra tillsammans. Var det någonting här? Nej, men alltså hon har ju ganska mycket här, och hon har ju som sagt på den halsen där. För att den men här ingen sår har hon där. Nej. Ja, hon har fått en smäll. Hon har ju fått en smäll rakt framifrån, det har hon. Hon flög ju på baklänges och landade på bakdelen, så hon har ju blivit påkörd framifrån också. Den där är ju inte kul i musklerna. Hon var ju bredvid Störling, så hon tog ju andra största smällen. Han tog ju största. Ja, för det var ju hela den här muskeln, så här någonstans var den ju klyvd, alltså själva muskeln också. Det var ju som ett snitt. De är inte Einstein för att fatta att det är så. Nej. Men där i alla fall, det märks att hon har ju som sagt lastat av mycket på den sidan också. Vi hittade ju nackskador på Breeze. Hon kommer ju alltid vara lite stel i nacken och man måste tänka på hur man jobbar henne, men det kommer bli bra. Bra, duktig tjej. Tappar hon stabiliteten här så kommer ju den där skadan, det är större risk att hon kommer att bli alltså att hon sliter upp den här. Jo. Så just den här och det är ju samma nu med Korma, har det också varit upp och ner, för hon var ju halt så himla länge. Vi ser för- och nackdelar att plocka en låsning. Jag är inte helt säker att jag vill plocka den här. För att om jag plockar den så kommer hon att bli kanske lite lätt för överrörlig och instabil i den bogen. Men det får vi leva med. Så länge hon får leva så kan vi leva med det. Precis. Ja, vad det är så. Nej, jag tror inte att det går så. Vi kör från insidan. Men då kan det vara i det att man röntgar halskottpelan innan någon börjar manipulera henne. Ja, vad vi vet nu med det här då, det är att alltså det onda för det hon haltar av sitter någonstans här. På den där nivån. Alltså någonstans nedanför det. Det här är väl den billigaste, det var Korma. Eller Breeze, men hon skulle bara kolla om hon var halt eller inte. Så gjorde man en haltutredning. Här är frakten när sillen hämtades ut ur vägen. Ja, alltså bara för att hämta honom? Hämta honom kostar det. Är det sant? Det 10 000.
Jag kände väl att jag kommer aldrig orka träna ny häst, kommer aldrig orka ta mig dit igen. Det är så mycket jobb man lägger ner och så mycket tid. Då känner jag att nu lägger jag ner det här, jag orkar inte. Men jag kände att jag måste ta tag i det här och ändå fortsätta träna för att känna att det är kul. Och jag vet ju att det är det jag brinner för, just träning. Jag älskar ju att träna. Ett tag hade jag ju bara Aslan. För Jolin var ju dräktig och Korma var ju skadad. Så det var han jag får på alla träningar med. Alla hoppträningar, alla dressyrträningar. Kan du ta min? Ja, lugn. Han är jättebusig. Här måste du våga ta igenom ett snäpp till, eller hur? Ja, han har varit lite busig nu. Ja, och i det läget när han blir lite busig, det är ju inget att han blir lite busig, men du måste någonstans ta en lång väg på dig. Ett varv till. Där, klappa rätt. Lämnar honom på det. Det gör inget att han rev det gröngula. Det viktiga är ju vad som händer däremellan. Ja, precis. Bra jobbat. Ja. Men lite, där kan du vara lite mer bestämd. Ja, som det vart en ny energi. Precis. Och nu blev det ju så att nu behövde du göra någonting. Nu blev det inte bara galoppen framåt, utan nu blev det springigt och så blev det lite forcerat och lite stressigt. Mycket bättre. Ja. Absolut. Men våga utmana. Nu får du ta ett snäpp till själv. Mm. Ja, precis. Nu ska jag våga. Hur ska du våga? Ta mer jobb. Ja, men jättebra. Bra jobbat. Tack för idag. Tack själv. Jag är ju glad att jag har mina morgonhästar. När jag känner mig så deppig så åker jag till Blåsmark och så går jag ut med Aslan och för ut i skogen och bara känner att man kan lita på dem. Man sitter på långa tyglar och bara ut och myser. Och allt är så mycket lättare med de hästarna där. De är som allt är problemfritt, känns det som. Så samlar jag mig kraft alltid hos de hästarna. Ja, du kan ju dela om du hoppar ut med stjärten så ryms vi. Perfekt. Då kan vi dela på. Ja. Hallå? Hej. Hej. Vet du om det kommer ut något program än vilket nummer vi har på hästarna? Nej. Det har inte kommit ut än. Jag hör dig på min högtalare. Vart det bättre nu? Men var det något mer du ville? Nej. Vilken tid hämtar du upp mig imorgon då? Du ska vara färdig klockan
8. Nej, inte 8. Nej, 10 i 8. Nej, 10 i 8 hämtar jag upp dig. Ja, ja, men då blir vi 8. Vi är 8. Ja, ja. Mm. Ja, hej. Hej. Aslan hoppas vi väl tar hem. Han vill vi ju... Dels få hoppdiplomet på hälften. Han vill ju ha sista diplomet på, förhoppningsvis, men det... Ja. Det återstår att se. Ja, det är väl inte så stor chans. Han har ju alla diplom förutom ett. Och det är det han kan ta nu. Har du lagt in sporrarna? Ja, de ligger högst upp. Sadel, träns. Kolla brak har ju lagt in. Skriv också, vi ska kolla på luva åt Aslan. Luva. Då är det handskar, kavaj och ridbyxor. Sen är det allt annat, det är i blåsmark. Typ. Ja. Rikset är ju årets stora händelse. Den är den enda gången då vi träffas alla morgonhästmänniskor från hela Sverige. Och vi är ju så utspridda så att det ger oss ett tillfälle både att ha roligt och träffa på andras uppfödningar och andra uppfödare. Coppercoin är ju grundfadern här till våra morgonhästar. Jag tror vi har 5 inteckningar här och så en 6:e där. Kopper. Han fyllde den här så den fick vi behålla. Det är ett vandringspris egentligen. Och sen fick vi första inteckningen i den där. Och nu har hans son, prins Aslan, fått en inteckning i den där. Så vi hoppas att han ska fylla den, att prins Aslan får fylla den. Kärnan i det är ju egentligen att när man har sina egna uppfödningar och visar upp dem så är det ju för att på något sätt få ett kvitto på sina egen uppfödningar och hur man har tänkt sig. Och att de blir bättre än sina föräldrar. Behöver de där borstas av? Jag kanske måste tvätta. Jo. På riktigt? De är väl inte smutsiga? Ja, om du öppnar dem så ser jag att de är lite håriga. Ja, de var ju inte extremt, men... Nej, jag har ju tvättat. Det var ju... Tack. En liten borste. Oh, mother, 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 can you hear her singing all those songs in the night? Oh, mother, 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 can you take her pain away? Pain away. Pain away. Pain away. Jävla sport det här. Ja. Så mycket grejer. Då sätter vi fötterna under här. Kan man lyfta båda samtidigt? Ja. Aslan gör ju kvaliteten och Gulliver gör ju en bruksprov nu med löshoppningen. Mm. Så det går in på hans bruksprovs. Bra åt skogen, mamma. Ja, det var inte skönt här ute. Bra. Oj, så fina de är.
nu. Då välkomnar vi in tredje plats. Katalog nummer 47, Näsudens Radioactive Memory 40. Blir det Torells eller blir det Torells? Katalog nummer 68, Torells Prins Aslan. Och vinnare av hingstklassen är hingstkatalog 67, Torells Gold Coin 41. Fina hingstar vi har, pappa. Sveriges bästa. Vi gratulerar Torells Morgan. Jag ville ha en ny Sterling egentligen. Så det var väl det jag tittade efter hela tiden. Och så har Julia Trammel varit hos Maria. Grete, då är Kyre. Så jag behöver fortfarande få in lite mera pengar för att kunna ha råd att köpa den hästen jag vill ha. Fick de ordning på eran såg? Grov. Med svett. Att ha varit uppe i de klass som var första gången i sitt liv på en egenutbildad häst, då vill man gärna ge hon chansen att få komma tillbaka dit. Inte i en allt för lång framtid. Samma tid som din, som eran. Hon var där vid 7. Ja. Som inte säger så mycket väsen. Ja. Vad kallt det var. Hur mår tjejerna då? Ja. Jag tycker de har blivit bättre. Ja. Det är så nu när hon får komma ut så tycker hon har börjat muskla sig bättre på bågen och komma igång mera. Hon är ju inte halt. Hon är inte Nej, halt. hon är jättefint. Jag har ju varit och tittat på en häst som jag är väldigt intresserad av att köpa. För han hade allting som jag har i mina kriterier för en ny häst. Är han ung eller har han börjat tävla? Han är bara 3 år. Den står här i grannbyn bara. Det kommer att bli så bra. Ja, för då kan jag börja utbilda lite smått nu och så har man ju som ändå, det är ju ändå 2 år kvar innan man kan börja tävla dem på riktigt, men då har jag ändå 2 år på mig att bygga fram en bra häst. Ja, så att jag får se hur det ser ut med fort jag får ihop alla pengarna. Bara. Jag vet ju att jag får in 40 000 för Sterling för min försäkring. Det får jag ju in. Och sen kanske Breeze, och där ligger hon ligger på 70
i dagsläget. Hon är egentligen en 3-siffrig häst, men eftersom att hon var med om den här olyckan så gick hon ju ner lite i pris. Men vad händer nu då? Jag börjar jobba snart. Ja. Alltså den här takten är så underbar. Så tänk att trycka på lite mera tryck i det där. Bara... Oj, så fin. Så fin. Nej. Så bara gå fram ett litet steg. Oj, just det. Jag vill ha en stilla bild, tänkte jag. Jag trodde du ville ha action. Ja, just det. Det var egentligen tack vare mina tränare och mamma som jag kände att okej, jag tar tag i det här nu. Jag köper mig en ny dressyrhäst. Lighter, brighter summer day, here I come. I am taking all the good pieces with me when I go. Lighter, brighter summer day, I'm ready now. Holding my head up, never look back, never settle down, but I am doing it. I'm taking all of it. I'm climbing up that hill. Ja men gud vad skönt, gud vad härligt. Yes. Så nu kan du köpa honom? Yes, nu kan vi... Grattis, gud vad roligt. Yes, det ska bli... Så härligt. Ja, så jag ska bara meddela dem också då, att jag kan ta honom då. Yes. Grattis igen. Ja, tack. Taking me as far away, so close to the sun. Holding my head, never look back, never settle down, but I am doing it. I'm taking all of it. Climbing up that hill. Ja, hej Louise. Var det spännande? Vet ni kan få en ny kompis sen? Ni är snälla. Ja, de är snäll. Var skämtar ni hästen? I Bergsviken. Är den där bara? Ja, du vet vid travbanan. Ja. Så det är ju i grannbyn. Yes. Ja men vi dyker upp om en liten stund. Jag hinner inte flytta bilarna innan tror jag. Nej, men jag vi... flyttar Volvon i alla fall och vi kör ju Eivys bil. Ja, precis. Så det är ju Addes bilar som är i vägen. Men då kan ni ju ställa er ute vid parkeringsplatsen bara så länge. Yes, men kan min bil stå just nu? Jo då, den är inte i vägen. Det blir jättebra. Ska jag flytta någon häst i stall, Elisa? Ja, flytta på skett istället ni spiltan. Ja. Hej gubben. Hej. Oj, så duktig. Oj, så duktig. Kolla lillen. Gör sig stor. Ska du komma? Kom är snäll. Oh, just det. Ja. Kom bara, det är min. Det är min mamma. Hej. Stora ögon. Titta på. Åh, vad snälla ögon du har. Du har också lite ungeshaka. Börjar tappa lite tänder. Det här är ändå någonting som hon brinner för och hon behöver det för att gå vidare. Mother, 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 can you hear her? Singing all those songs in the night. Oh, mother, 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 can you take her pain away? Tidigägaren hade ju redan jobbat med honom inför en inridning men inte haft någonting på honom. Men jag kände ju att han var ju så trygg i sig själv och han litade på mig. Jag provade ju hänga på honom och sådär och han sa ingenting. Så att
Hoppade bara upp och red han. Bra. Alltså hon hade aldrig lånat 200 000 kronor och gått och köpt honom. Bra. Om Sterling hade levt. Det hade inte hänt. Sluta Sune, inte nu. Gör inte. Så därför känns det som att någonstans var det någon där uppe som hade ett pinger med i spelet. I all den här tragiken. Att få köpa denna fantastiskt fina häst. Och Sune är ju en Elisa-häst ute i fingerspetsarna. Det är lite svårt att förklara, men det är någonting i blicken på hästen. Det är lite jävlar anamma. Så att nej, det var som att det var meningen. Brighter summer day, here I come. I am taking all the good pieces. Ja, mamma, jag har visat på 3-årsfest många gånger. Hon är stressad. Är hon nervös? Ja, hon har inte kunnat sova någon natt. Oj, har jag då brister? Jag kan säga att hon började hålla på tidigt på morgonen, så var hon sur på mig. Att jag kan ligga och sova så länge när vi ska iväg. Jag fick ner det här om ni vill. Ja, alltså, måste ju ha möjlighet. Är det jovial? Jovial? Är det den jovial? Jo, men det är ju jättelångt bak, ja. Säkert. Ja. Ja, den här är ju, den hingsen är svenskfödd. Ja, där. Alltså hur gammal? 3. De är 3 bägge två. Oh my god. Det kommer att se ut som en vårta när du sitter Men på den. han är ju ganska kort. Man får inte vara så, han är ju sådär kort. Han har ju bara jättelånga ben. Så när man hoppar av, när man rider han känns inte så stor, så då hoppar han av och typ jag landar aldrig. Pappa själv när man hoppar av. När du är redo så börjar du trava lite grann. Så kör vi något varv. Båda håll då i de olika gångarterna. Jag kommer kunna ta mig dit där jag var med Sterling. Men Zinfandel är ju en ung häst, så jag behöver inte ha så bråttom. Det får ta den tid det tar. Det räcker så. Kan bryta av till skritt. Då vi ser Norrhammars Zinfandel. 170 centimeter. Imponerande individ. Den har från gångarstånden fått typ 9, alltså 08, extremitet 7, skritt 8,5, drag 9, eller 8,5, det är 50 poäng. Gratulerar. Holding my head, never look back, never settle down, but I am doing it. Taking all of it, climbing up the